Ja, kära vänner. Det händer ingenting. Ingenting. Nej, det gör inte det. Faktiskt. Ja. Fantastiskt. Det får man säga. Ja, det blir lite uppenbart, va? Så här. Det måste man ju tillstå. Udda. Jordens genom tiderna största stingoperation. Ja, det är snudd som man blir tårögd. Ja. Så kanske. Ja. Det är onsdag, piglördag. Det är ju piglördag och det är den 15 februari, mitt i månaden nästan då. 2023 på piglördagar plägar vi hava ett litet onsdagsmys. Ja, men sådär då. Ja, ni ska ha det största av tack. Det vet ni. Det allra största av tack ska ni ha för vad ni gör. Så är det. Fantastiskt. Jättetack för går på Swish och Patreon. Jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och naturligtvis ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ni börjar se anledningarna till att det är just precis som vi har sagt. Vi har lagt upp saker och ja, det verkar liksom klicka ihop då liksom sådär. Konvergerar gör den. Det gör ju det. Fantastiskt. Ja. Han den här Eriksson, reportfiguren Michael Corey. Han dök upp i Cornelias. På hennes kanal, ja. Fantastiskt. Han kan ju lite om det här. Det kan han ju faktiskt. Han har fått en del handlingar av oss genom åren så där. Lite grann faktiskt. Men man får ta saker i delar. Det vet han också. Han pratar till och med elefanter. Det är konstigt. Det är väl konstigt, ja. Faktiskt. Och den stämningstalan som man har lämnat in där. Det där är udda. Vi kommer tillbaka till den flera gånger. Rättsprocesser. Verkar som allting går ut på att exponera vissa företeelser i verkligheten. Alltså det är ljuset av verkligheten för vad de egentligen är. Oj. Ja. Det är ju lite viktigt. Människor måste få sin beskärda del av verkligheten så mycket de förmår att hantera. Det är ju lite av en pedagogisk problematik i allt det här hela tiden. Alla människor är olika. Alla människor har olika känslogrunder och värderingar. Det är ju det. Uttryckte så alla förstår. Va? Jaha. Hur menar du då liksom? De har väl olika förmågor att förstå olika saker antar jag. Så jag vet inte riktigt hur du menar nu här. Det här med att skapa tankar. Det där är speciellt alltså. Folkbildning är speciellt. Och speciellt om den bygger på en sån här stingoperation. Alltså, då är det ju inte bara ett steg. Då är det ju strategisk planering bakom det här. Det är alltså planerat över tid alltså. Vi flyttar ett torn, någon annan flyttar en springare. Men då kanske vi redan har satt tryck på det här. Vi vet vad som ska komma 10 drag fram. Den andra kanske inte vet riktigt lika bra, lika långt. Nej. Det handlar lite om det att, så att säga, försätta motståndet i en situation där de inte har någon handlingsfrihet. De måste bete sig på ett visst givet sätt. Och det här vissa givna sättet innebär en exponering
av vad de egentligen håller på med och står för. Mm. Står för alltså. Mm. Ja. Måste planera det här noga. Och vi har ju sagt någon gång, en gång minst, jag minst i alla fall, att vi har sagt det här med de här övergripande, överstatliga strukturerna. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Det här sträcker sig långt bak i tiden, det är ända bak till stormaktstiden och ännu längre, ända bak till, ja, det där med vikingarna vet vi ju inte riktigt längre. Det verkar ju mest vara, ja, rövarband som har slagit sig på handel kunde man ju nästan kalla det för. Ja, jag vet inte. Mm, nationalromantiken, den är väl lite sådär kanske, ja. Ja. Undrar om den har någonting med Nordiska museet att göra, de här grejerna. Mm, man vet inte det. Men det är möjligt, ja. Och det här med Ukraina är ju en väldigt märklig pryl alltså, är det inte det? Mm, leopardklubben där alltså. Mm. Och de här stridsvagnarna. Mm. I ett förändrat kinetiskt militärt klimat alltså. Mm. Lite som att ha pilbågar mot kulspruta. Kanske det här med att åka stridsvagn. Den indirekta elden är ju liksom inte grupperad exakt i närheten, det är den ju inte, nej. Och ja, konstigt alltså. Mm. Men de flesta har fattat nu vad det här handlar om. Det handlar om en avrustning av västvärlden. Det tror jag faktiskt många börjar förstå nu. Mm. Mm. Dock inte svenska mainstream-medierna, de gör ju inte det. Inte alternativrörelsen heller naturligtvis, för de är ju fullt upptagna med att peka finger på en massa saker som inte har med någonting att göra whatsoever. Alltså, det vanliga är ju inte att vi hör talas om skuldmättnad, emotionell självförståelse eller geopolitisk analys byggd på de föreliggande historiska skeenden som har varit. Alltså. Nej, det hör vi inte om någon gång. Nej. Varför är det så? Mm. Undrar om det är så här att Sverige tycks vara någon form av kärna i den djupa staten. Det tycks ju framgå när man börjar begripa det i USA då. Mm. Och det är inte svårt att koppla ihop det här då. Man har dödat ett antal i den här stämningstalan då, som är inskickad i District of Columbia's Washington. Mm. Ja, märkligt det där. Mm. Det framgår ju liksom att man har mutat IS och bidragit till dödandet av amerikanska soldater i en rätt så rejäl omfattning alltså. Mm. Det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Hur får det plats i det här någonstans i den här ekvationen? Mm. Är det så att det är skapat just för att kunna hålla på och härja så här över hela planeten, tror jag? Ja, det är ju ett problem om vi ska försöka leva våra vanliga liv i det här sen. För det är ju liksom inte avsett för det överhuvudtaget. Nej, det är inte själva målsättningen med det där. Och det här med att klippa galjonsfigurerna alltså. Jag vet inte fan alltså. Är det någon som fortfarande tror att det är liksom rätt praktiskt att nypa Hillary Clinton där och nacka henne på Gitmo? Hade det liksom... Ja... Den systemstrukturella korruptionen, hade den liksom försvunnit då? Då hade alla blivit rädda och lydiga av de brott och överträdelser och förseelser mot allmän karaktär och moral som de har begått. De hade bara försvunnit. Ja. De hade blivit snälla människor helt enkelt om man gjorde så. Mm. Och det är inte så att om man börjar göra så kommer inte alla andra som har förlimit, de kommer inte skademinimera heller. Det kommer de inte göra, nej. Det gör de inte då, nej. Nej, jag vet inte, det här är konstigt. Och det här med leopardstridsvagnar. Ja, vi kan ju blaja om det hur mycket som helst. Det är lite grann som det här med de här mystiska flygande farkosterna, men objekten då. Mm. Som man inte känner igen. Och nu verkar det inte vara kinesiska längre så mycket. Och inte...
ja, någon annan militärmakt heller inblandad. Det verkar vara civila historier där. Mm. Det skulle det kunna vara den civila, ja, eller det civila militärindustriella komplexet kanske som håller på. Mm. Det verkar som att det sitter ihop alltså. Det är inte klokt. Tänk om det sitter ihop med underrättelsetjänstkollektivet också. Och kanske till och med banker. Det här är ju konstigt, jag vet inte. Mycket märkligt i alla fall alltså. Ja. Och alla EU-länder är ju inte liksom lika intresserade av de här prylarna längre heller. De verkar ha på något vis kommit till någon insikt om att ja, det här är kanske inte så bra för deras länder och ja, jag vet inte. Mm. Men här i Sverige då, kärnan för det här, de här spektaklerna. Mm. Undrar om de har kommit på det där med ja, att man ska kontrollera båda sidor i ekvationen här om man ska kunna. Kan det vara så? Är det mer eller mindre sån kontroll här i Sverige än i andra länder, tror jag? Mm. Ja, det där med alternativmedier som behöver alternativa medier. Mm. Ja, det där vet man ju inte. Det är jättekonstigt faktiskt. Mm. Eller så är det ju inte så konstigt alltså. Och ja, EU tvingar banker att avslöja ryska tillgångar, påstår Blomberg här nu. Och det tionde sanktionspaketet kommer enligt uppgift inriktas på konton som tillhör Rysslands centralbank samt sanktionerade företag och individer. Mm. Ja, de här sanktionerande oligarkerna där. Det här är ju lite skumt. Mm. Frysta där alltså. Ja, vi och fasa om det inte går bra för väst i Ukraina i så fall. Ska de sno de där pengarna? Det verkar dumt. Verkar dumt. Verkar på något vis en billig peng för att plocka hem alla utländska investeringar som finns i Ryssland. Mm, för rysk del alltså. Mm, dåligt byte kanske. Mm. Jag vet ju inte. Det var ju, så de var ju lite sugna där i början på 90-talet. Inom den djupa staten. Och så att säga försöka exploatera Rysslands naturresurser. Mm. Gick på flygbränsle nästan skulle man kunna säga. Mm. Konstigt, det verkar komma surt efter. Mm. Kanske måste man göra på det viset för att röka ut. För det fanns ju ändå korruption innan, va? Gjorde inte det? Mm. Det gjorde nog det, ja. Mm. Precis alltså. Mm. Och här i Sverige skjuter man ju gärna budbärare då. Mm. Till på tv till kan man släppa upp sådana som aldrig får höras i medierna. Mm. Om det inte är någon form av ja, karaktärsmördarverksamhet som bedrivs. Då får man höra talas om folk. Ja. Ja, konstigt det där. Hur det kan bli. Det är många som i dagens ljus eller i ljuset av verkligheten nu framstår som inte bara lätt imbecilla. Mm. Hur är det med Lehman och Pohl? Pohlman liksom. Mm. Mm. Jag vet inte. Det är speciellt alltså. Mycket speciell tid. Och återigen alltså. Många tycker att det är väldigt jobbigt. Det är helt säkert. Och många människor tar inte till sig. Det här är någon stor utsträckning ännu. Och vi måste hålla i. Vi måste vara enträgna. Envisa. Bestämda. I det här. Det är hur viktigt som helst alltså. Ja, och det här med Ryssland då som är den eviga fienden i varenda upptänkligt sammanhang alltså. Och Ryssland vill att ja, FN ska göra en undersökning om det är frågan om Nord Stream-historien där som det är ju så mycket information i svang här nu som påstår en det ena en det andra. Men det verkar på något vis som att ja, först var ju Sverige där med Belas va, tror jag. Mm. Sen dök det upp amerikanska båtar och mycket märkligt det där egentligen hur det har
Själva förloppet i tid också. Vet ju inte riktigt. Ingår de här delarna i det här folkbildningsprojektet, man tror? Kan det vara så? Jag tror de flesta nu är rätt så trötta på mitt tjat om den här jävla bilden, alltså. Är det någon som fortfarande tvekar om den här bilden kommer vara någonting som finns kvar åt eftervärlden och minnas? Jag tror faktiskt att de flesta börjar förstå att det fanns kanske en tanke bakom det där. Ja, kanske gjorde det. Ja. Man vet ju inte. Och det är väl frågan om vad man från FNs sida, FN var inte det också, inte det också en sån här överstatlig historia? Det var inte så populärt det där med Kongo här för mig. Flygplan där. Nej, inte de här han Lampell och de här som flög runt i tunnor, alltså, utan andra flygplan där också. Just det, Hammarskjöld. Han var inte så pigg, han var lite udda på det viset i och för sig, men han var väl ingen stor sån här kolonialväldes entusiast ändå, vad det verkar som. Nej, man vet ju inte när fan blir religiös och så här som Olof Palme och sånt. Ja, man vet ju inte på det viset. Ja, som sagt, det är många saker och det är udda tider, alltså. Det måste man ju säga. Och alla de här flygfarkosterna liksom, titta upp i himlen så missar ni allt som händer på marken, alltså. Ja. De dök ju upp där precis samtidigt, konstigt. Ja. Det är nästan lite sådär halvsopigt, va? Skulle man väl kunna säga. Och förklara det här på ett bra sätt, det går inte heller längre. Det ser bara konstigt ut alltihopa. Märkligt, märkligt, märkligt. Och den här Nicola Sturgeon avgår i Skottland. Jag undrar hur det är med den här brittiska lagstiftningen egentligen. Samväldet, alltså. Samväldet, låter inte det liksom någonting som borde kanske i dagens läge möjligen anses som en smula omodernt, eller? Nej, inte. Jag tror det ändå. Det känns som det har gått ur tiden lite grann. På något vis, alltså. Ja. Och ja, WHO, de är ju naturligtvis en sån fin organisation. Ja, men hur kan de välja en sån som Tedros? Umeå Tedros, liksom. Det där M, du bara vända upp och ner på det där egentligen, så blir det lite komiskt av det där. Ja, jag vet inte. Men är det någon som tror på det där längre verkligen? Ja, det finns ju några, men och där ligger vår uppgift, alltså. Eller hur? Och det kan man ju tycka är lite sekt då, om vi då, om man tittar liksom, och om man lyssnar på, ja, Cornelias, ja, förträffliga intervju med eller samtal, ska vi säga, kanske med Corey där. Det är klart att det inte är lätt att känna till den svenska stormaktstiden, vad kan man begära liksom? Det går ju inte. Nej. Men det här är djupt rotat, alltså. Polackerna, svenska syndafloden, västfaliska freden, just det, Oxenstierna, ja, speciellt, alltså, speciellt. Och det är inte så lätt för folk att ta till sig, för själva omfattningen av den här informationen, den är ju rätt så att säga, ja, väl tilltagen då, försiktigt sagt. Det tar man ju inte på en kvart liksom. Är man inte beredd att göra jobbet och sätta sig in i de här sakerna, då får man nästan finna sig i att man blir åtsagd, alltså, att den där
grunden för den där bedömningen, den är inte haltande ens, den är, ja, den är rullstolsbunden helt enkelt. Ja, det där är lite speciellt det också. Ja, faktiskt. Och många är ju helt fast i de här olika, om vi kan kalla det, för det är egentligen ingen skillnad på de här luftballongerna och, eller vad det nu är för någonting då. Och det här virushistorien på det viset. Det är för att dra bort fokus, det är fokusförskjutningsinsatser alltså. Så vi ska titta på annat. Och i grund och botten ligger ekonomin i det här. Ja. Konstigt. Och ekonomin styrs av pengar. Vad är det för pengar? Ja, det allmänna betalningsmedlet i alla fall då, är ju då bankernas räntebelastade skulder. Det är de ju. Det är vad de är. Och det för med sig massa saker. Ja, konstigt det där. Och redan där är man ju liksom lite smått fascinerad i alla fall. Hur fan orkar de ens hålla på med det här, ja, fokusförskjutningsskiten när det är så många som redan fattar? Och svaret på det är ju naturligtvis att det handlar om folkbildning. Det här måste finnas kvar alltså. Det måste sitta och vinglas om allt oväsentligt skit för att vi ska driva på i upplösning, eller upplysningsarbetet. Det är ju då är själva kärnan i allt det här. Och så finns det ju olika metoder naturligtvis. Man kan skämma upp folk i soffan alltså. De, ja, skäms som fan över att de är dumma i huvudet liksom och så. Det kan vara ett sätt. Och man kan trigga upp dem så de blir förbannade, men ofta är det inte sådär skitbra grej alltså. Eftertanke är oftast bättre. Det är ofta så. Ja, man får väl nästan säga att man måste ha en bättre blick för 1900-talshistorien då. Ja, det, sen bakåt är det lite lättare. Vi har ju liksom satt någon slags vattendelar, vi kallar för det, början. Alltså perioden mellan sekelskiftet och första världskriget. Där är det ju liksom, det tar sig nya. Och det beror naturligtvis på att det moderna kriget då har helt plötsligt blivit förändrat så tillvida att informationshanteringen har blivit jävulst mycket mer effektiv. Har en mycket starkare verkningsgrad i totalen. Sådär. Och ett problem är ju det här att vi får ju aldrig veta heller, givetvis. Alltså, för först är det hemligt och sen är det militärt hemligt och sen blir det immaterialrättsligt skyddat och så vidare. Sådär. Lite efterblivet skulle man nästan kunna säga att det har varit och är. Så. Men det bättrar ju på sig nu med en jävla hastighet alltså. Och ursäkta. En av de stora skådisarna här, det måste man ju ändå anse, är Recep Tayyip Erdogan. Fantastisk skådespelarinsats alltså. Maskhållning utan dess lika. Så är det. Och det krävs i det här läget. Det går alltså inte att plocka Clinton på roten och nackarna på Gitmo. Och det är inte så att Recep Tayyip Erdogan inte har fattat då att Turkiet liksom, han säger det ju rakt ut för länge sedan alltså, att Derin Devlet har ju funnits där före kemalisterna också, alltså under det ottomanska riket. Och de här grejerna när man så att säga ska göra analyser i de här sammanhangen, då kan man ju, alltså många är ju jätteförtjänstfulla på olika sätt, alltså Scott Ritter eller
Ja, och MacGregor och de här, alltså det är ju jättebra alltså, men samtidigt är det så här, och samma sak med X22, det är också en sån kanal, men den vänder sig ju först och främst till den amerikanska publiken, det är som jag sagt hela tiden, vi sitter ju lite annorlunda situation i det här, men när det här kommer vällande alltså in här, då vill det till att vi kan visa vad vi har gjort, vad vi har försökt med, vad vi har försökt få omvärlden att förstå och så vidare. Men det är ju inte mycket bevänt med det om vi inte ens har lyckats med på egen gata i en liten utsträckning, eller tillräcklig utsträckning i alla fall, för vi inte ska framstå som kompletta idioter, det vill säga som om vi bara håller på med vilseledning och dumheter. Det duger inte, men nu är vi ju så att säga, ja, lite hemma med halmen, eller har fått in det i vebon i alla fall. Va? Så det är ju så att säga, bryggorna är ju öppna nu. Och det är ju bra. Vi har ju alltså haft kontakt med det här Curry-gänget och Vandersteel och de här i, ja, inte vet jag hur länge det är, men det är länge, länge, länge nu alltså. Mm. Och det är ju bra. Och ja. Och ja, Sokrates 17 där, han har ju varit på föreläsningen och sådär, så att ja, det är lite sådär. Mm. Men det är som sagt, man får ta det i delar, och man får även ta liksom sådär, de pedagogiska stegen, ja, som en avvägning liksom. Vad kan det vara värt för någonting? Får man med sig färre men kanske av högre kvalitet genom en viss insats, som i sin tur kan dra på bredden så totaleffekten blir mycket större. Det är sådana överväganden man får göra hela tiden. Liksom, alltså har man kanske en grupp med 5 personer och så har man en eller 2 som håller en enormt mycket högre kapacitet så vitt man kan bedöma saken då. Tjänar man då egentligen på att ta sista man i det här femgänget? Och hålla tillbaka på sånt som kanske skulle vara bättre att de här som förstod mer förstod då. Och så har man avsett då att det, eller då givet att man då har en begränsad tid eller en begränsad resurs då för att implementera det där. Det är så man måste tänka lite grann. Man får liksom, man får spela det helt enkelt alltså. Mm. Det är liksom prylen. Och sen behöver man ju inte liksom, ja, behöver inte försöka tvinga fram någonting heller. Då har man ju som sagt misslyckats i sitt ledarskap. Utan man måste ju så att säga få folk att välja själva. Frivilligt. Mm. Människor måste komma till insikten om att fan, vi måste kanske ha ett samhälle ändå. Alltså det är inte så mycket värt med de här prylarna alltså, om vem som helst bara kommer att ta dem. Alltså. Det är liksom, ja, största, tuffaste, fulaste gänget kommer, sen man har med de här grejerna. Mm. Det går inte. Och sen är det den lilla detaljen då med jänkarna och dollarn och materialismen och sådär. Och vi är ju rena kommunisterna i många avseenden. Och det är till och med så att man i amerikanska medier alltså, som X22 de här, de håller ju på med en enorm situationsanpassning hela tiden. Och de får ju till och med säga, slänga ur sig sådär, det vet jag inte, har ingen aning om. Alltså, för, ja, sådär. Och det är inte, helt enkelt inte sant. Det är inte det. Och det är bara för att släta över lite grann för det som kommer sen. Va? Det ska komma det där sen, men det är inte moget än alltså, på bredden. Så det måste liksom, det måste tas i delar. Va? Det går inte att hålla på som jag gör ibland liksom, och tröttna. Så där, man kan inte göra så egentligen, men då blir jag avstängd också, så är det bara. När det blir för jävla vidlyftigt alltså. och jag tycker nu fan tar vi det här liksom, och nu gör jag så här alltså. och då har ja, i alla fall mitt internet en tendens att säga åt mig på ett, ja, man säger handfast sätt, gör det fan i liksom. Inte fler gånger nu. Det verkar lite så där halvtråkigt. Ja. Man måste få göra roligt också ibland. Ja, och roligt, på tal om roligt då. Fotboll tycker ju många är så väldigt roligt. Jag undrar, jag fattar inte det här riktigt. Det här med
är det inte liksom ganska uppenbart snart det här med Qatar och ja, EU och muter och FIFA och såna här grejer? Jag vet inte om det är riggade matcher, tror jag borde någon komma ihåg, va? Och den här spelexperten engelska där som, ja, men, vad sa han, att de har hållit på sedan rätt så länge, typ 350 år. Ja, jag vet inte. Konstigt. Stockholmsbyråkraterna, alltså Axel Oxenstierna. Jävla märkligt. Jävla märkligt, alltså. Förstört allting. Riggade matchen i division 5 här i Sverige. Reinfeldt föreslås till ny fotbollsordförande. Har Brommapojkarna av alla också. Vad lustigt, vad märkligt. Undrar om det finns några nyvordna katoliker som är intresserade av det där. Man vet ju aldrig, faktiskt. Ja, det finns skickligt folk i Sverige. Det gör det. Inte Fredrik Reinfeldt dock. Nej. Stridsingsten. Yviga månen fladdrande. Ett moraliskt kalhygge kanske snarare. Jag tror inte det var så illa från början faktiskt. Jag tror inte. Han fick nog influenser, var det led. Så var det. Täby-moderaterna, tror du de har något med det här att göra? Jag vet inte. Konstigt i alla fall. Det där med fotbollen är märkligt. Ja, vi får se vad det blir av det, alltså. Och när man ändå håller på att prata om nöjen, så kan man ju då konstatera att Disneys, ja, jag vet inte, biromantiska asexuella verkställande direktör, ja, lägger till, ja, queer, alltså. Adding queerness och sån här kritisk rasteori, va, till barnprogrammeringen, alltså, eller riktar de in sig på, jag vet inte. Är det där seriöst, alltså, nu? Är det allvarligt talat många som tror att det är mycket folk som tycker att det där är bra? Är det någon som tror att de tror det själva? Ja, inte det heller. Och ändå så händer det. Hur kan det komma sig? Egentligen ens? Ja, det kan man verkligen fråga sig i det här läget. Det måste jag säga att jag tycker. Och det här är en speciell dag. Alltså, den svenska möbeljätten IKEA meddelar att de har tekniska problem. Ja, det verkar ju fruktansvärt, alltså. Vilken kris. Och det kan vara svårt att handla online. Vi jobbar för fullt med att lösa problemen och tacka för ditt tålamod, skriver IKEA. Även Region Östergötland har IT-problem. Ja, det kan man säga. Det bekräftar regionens pressekreterare Bodil Kruthammar. Sådär, alltså. Och tyska Bild uppger att tyska flygjätten Lufthansa IT-system ligger ner i hela världen. Ja, och inga Lufthansa-plan kan lyfta. SAS verkar också ha problem. Ja, konstigt. Ja, jag vet inte. Det är mycket som händer nu, alltså. Ikanobanken, ja. Är den där kopplad? Är den kopplad till någon annan sån här global struktur i Sverige? Nej, inte det. Nej, jag vet inte det jag heller faktiskt. Och den här dagen är ju fantastiskt i flera avseenden, alltså, eller ur flera perspektiv, ska jag väl snarare säga. Sverige får ny utrikespolitik, alltså. Ja, lägger om den svenska utrikespolitiken, alltså. Och svenska intressen i fokus. Vet ni vad? Kanske sant. Det kanske är svenska intressen för första gången. Kan det ju vara.
Det kan ju vara så. Det kan nog inte vara så att det är mer investorintressen som ska liksom, de har för lite inflytande alltså. Så nu ska de få mer. Och det är väl en vanlig grej det här tycker jag, när man så att säga, hör resonemang i de här sammanhangen, att nu vill de ha globalt, ja, eller världsherravälde då. Jo, men vad exakt är det som skiljer dem? De har 184 länder och i kraftförsörjningen och de har telekominfrastrukturen och de har naturresursutvinningen. Vad exakt är det de här länderna kan göra egentligen? Jag vet inte riktigt. Mm. Och det här med röstningar. Mm. Det här med Noistar. Det här med att man la över de här nödsamtalen och såna grejer vid 9-11 där så länge. Det måste ju ha hållit på en bra stund här alltså. Och det kan ju inte varit så att man liksom, ja, 2016 där på hösten då i november upptäckte att det fanns någonting som verkade vara en djup stat liksom. Någon form av entitet av företagsintressen, globalister. Det tror jag inte man upptäckte då alltså. Nej, det är väl i alla fall så. Här i Sverige var det ju känt sedan tidigare. Det framgick ju, men så skötte utrikespolitiken helt och fullt alltså. Under andra världskriget. Ja, jag tror det är det Palms bok som står här uppe på T-kontoret. Jag tror det står lite om det där faktiskt. Mm. Och de här jävla utspelen i Washington-förhandlingarna och ja. Christian Günther alltså. Ja. Har han tagit ner Segerstedt skrev. Ja. Ett var han fyller en viktig roll. Ja. Som ett varnande exempel. För intellektuellt övermod. Mm. Befolkningen skulle ta lärdom av vad de såg. Mm. Ja, jag vet inte. Det står så mycket tok i gamla skrifter så de flesta verkar inte vilja läsa gamla skrifter. Verkar inte vilja läsa något alls faktiskt ibland. Ja, jag vet inte. Udda, udda, udda. Ja. Och ja, Sverige befinner sig i en ny tid. Och ja, regeringens mål och prioriteringar för utrikespolitiken då handlar det ju om. Och Sverige lägger nu om kursen i utrikes- och säkerhetspolitiken. Och det är ju inte som det har varit då, alltså det ska bli något annat. Regeringen kommer i första hand att föra en svensk och europeisk utrikespolitik där svenska intressen och demokratiska värderingar är kärnan i politiken. Ja, frågan är som vad man anser vara svenskt här, och det är ju lite oroande sådär, för ja, vad som har varit svenskt ska ju kanske i så fall inte vara så svenskt framgent. Det här med gamla du fria och fornstora dagar och ärat ditt namn flög över jorden och hej och hå liksom. Mm. Var det så jävla mycket med den där äran egentligen? Jag vet inte, polackerna verkar inte tycka det i alla fall. Och alltså, många av de här militära analytikerna i USA, de är lite halvtvära på Polen. Mm. Men det ska man ju ha glasklart för, så att Sverige och Polen har alltså en ganska intimt förknippad historia bak, ja, långt bak i tiden alltså. Ja, till och med före den första centralbanken på planeten, ja. Just det. Mm. Sitter möjligtvis rötan ganska djupt i Polen, tror jag. Finns det många systemtrogna? Finns det många i Sverige som tycker att vi är en, well, kanske inte intellektuell stormakt, men i alla fall en humanitär stormakt, ett fredsälskande folk? Kan det vara lite likadant på annat håll? Måste man ta hänsyn till det, tror jag. Det är ungefär som amerikanerna tar hänsyn till opinionsbildningsklimatet i USA. Men därför är det en fördel att hålla sig till de här konkreta frågorna
när man så att säga bedriver upplysning. Mm. Sånt som faktiskt går att kolla. Och det mesta som överhuvudtaget sägs nu, det finns ju öppna källor. Det räcker ju som det är. Det behöver ju inte komma Epsteins dagböcker och såna här grejer. Och det, ja, snasket liksom. Mm. Det är garanterat ingenting som blir bättre av att de där uppgifterna kom eller kommer. Kanske man ska tänka på också. Mm. Jag menar, hur påverkas investerare av det? Ja, det är klart att har man ett antal på listan så är det, det blir en påverkan, men om man inte har det då? Kanske man har varit så smart som man har kommit på att man ska, den här hållagsbusiness ska man liksom inte stå med köttkroken i ryggraden på vederbörnen där. Ja, när han ska gå till läkaren liksom. Nej, jag vet inte. Det kan ju vara så, faktiskt. Jaha, och det är inte bara Ukrainas frihet som står på spel, utan också vår frihet här i Sverige, säger Billström. Det är ju lite sådär speciellt. Sa vi något om att det här skulle slå in här med Ukraina, kanske? Nej. Han kanske har hört det här. Han kanske ska kolla på de här mysen, tror jag. Ja, det får han nog inte i och för sig, men det gör han kanske ändå. Ja, han säger att Sverige har kommit långt i NATO-processen och att regeringsproposition om medlemskapet kommer i mars. Alltså. Och man skulle ju kunna tänka sig, om det var riktigt bråttom sådär, så skulle det där vara klart då. Men det var tydligen inte alls klart då. Mm. Deklarationen innehåller också ett långt parti om cyberfrågor. Clean internet kanske, jag vet inte. Mm. Det är Memory of Understanding och Pompeo kanske. Bland annat framkom att regeringen inrättar ett särskilt sändebud för internationella cyberfrågor. Titta här. Mm. Ja, konstigt. Faktiskt. Mm. Ja, så kan det gå faktiskt. Mm. Hur är det där egentligen? Vad har vi för styre i det här landet egentligen just nu? Mm. Ja, vi kommer väl tillbaka till det, tror jag. Och ja, SAS är utsatta för hackerattack då, enligt Aftonbladets TV. Och ja, Anonymous Sudan ger sig på svenska flygplatser, och då kopplar man det till Ryssland såklart. Ja, fast Anonymous Sudan tar på sig det. Mm. Det är ju konstigt. Lite märkligt nästan, va? Det kan man tycka. Ja, märkligt, märkligt, märkligt alltså. Mm. Och det är klart att det inte är så roligt för alla. Mm. Det kom in en lista med namn nu på folk som har varit på Epsteins ö där. Ja, ja, som sagt var. Mm. Kanske man inte ska ja, det här med att klippa galjonsfigurerna för institutionaliserad korruption. Mm. Är det mycket som ändrar sig? Funkar det med Hillary verkligen? Gäller det samma sak kanske längre ner? Alltså längre ner i hierarkierna, gör det? Mm. Ja, jag vet inte. Om man har kontrollerat det här systemet från början, man har skapat systemet, man har skapat en rättsordning som bär upp det här då. Mm. Kontrollerar man toppen då, tror du? Eller sätter man dit en topp som vill börja jävlas med en så fort det går bara? Det kanske man inte gör, nej. Så att det ruttnar från huvudet, det är väl liksom ett understatement i sammanhanget. Det är nästan lite så. Ja, konstigt alltså. Och polis åtalad för barnpornografibrott förlorar jobbet om han döms i dagens juridik där. Och som sagt, det där är ju, det är ju tragiskt och så. Mm. Det är det ju. Och frågan är liksom, alltså, vilka opinionsbildningsmässiga effekter får man av att kommunicera den typen av information? Vad är liksom värdeladdningen i det här?
Vad för den med sig, alltså in i mottagarledet? Sådär. Vad händer? Vilken reaktion skapas? Mm. Oh, det är udda alltså. Man får tänka lite på det här nu. Alltså. För det här spelet är ju naturligtvis strategiskt planerat. Mm. Så är det bara. Jaha, och ja, den första amerikanska missilen avfyrad mot UFO över Huronsjön missade, säger Miller då. Och ja, den landade i alla fall ofarligt. Det var ju bra, så sköt de ner med nästa då. Sådär. Och Miller, han säger en massa konstiga saker nu. Mm. Ryssland har ju förlorat kriget i Ukraina. Mm. Jag vet inte. För det, varför håller han på sådär? Så vet han inte om? Vet han inte vad han gör? Mm. Det är nästan som att man tror att han är en skådis alltså. Det kan inte möjligtvis vara så här jävla imbecil. Mm. Mm. Men också har han gjort något jävligt dumt som... Mm. Ja, jag vet inte. Men en sån här, vad ska jag kalla det för? En tråkig effekt, eller i alla fall. Inte sådär... Ja, det är ingenting som vittnar om någon stor vidsynthet, Thomas, eller en stor självkritisk hållning. Det är ju den här hämndlystenheten alltså. Mm. Det där är ju lite sådär alltså, kan man säga. Det är inte bara så lite sådär, det är väldigt mycket sådär skulle jag vilja påstå också. Ja, det är många... Ja, lager på den här löken helt enkelt. Och som sagt, det här frossandet i Epstein. Vi vet redan att det här kommer gå in till Handelshögskolan och sådana grejer. Och att det här används då i politisk utpressning. Såklart. Mm. Och i någon mån så måste man ju, eller ur det perspektivet, liksom försöka få tanken runt, i alla fall att, ja men... Hur jävla dum i huvudet får man vara liksom? Jag menar, det är ju som att... Ja. Men har man nattklubb liksom i city, ja det är klart att det kommer en jävla massa brudar. Men man får ju fatta liksom att det kan ju bero på det ena och det andra. Och framförallt så borde man ju begripa liksom att... Ja, men... Hennes brorsa liksom, eller vad det nu är för någonting då, så att det kan, ja, välkänd knarkhandlare och så vidare, och nu ska han sälja inne på krogen för tid och evighet här, och dessutom har de bilderna man gängar på den där jävla kärringen då, om man nu väljer att göra det på det sättet. Mm. Jag menar, man får inte vara helt efterbliven alltså, inte ens som politiker, och det är ju fan obegripligt hur de kan vara så där. Och naturligtvis är det ju som så att det är klart att det är töntmaffian som har hamnat där. De har ju ingen koll på någonting. Jag menar, vem fan kan säga att en enda svensk politiker förefaller vara street smart? Nu, alltså i vuxen ålder så att säga, utvecklad ålder, så har de nog lärt sig så att föra sig i möblerade rum och så vidare. Mm. Men de yngre upplagorna, vad var det för någonting alltså? Det är inte liksom, det är inte ens patetiskt. Det är inte ens patetiskt. Det är så dåligt som, ja, man får helt enkelt vad man förtjänar som befolkning i det sammanhanget. Mm. Det säger lite om befolkningen. Och det här med, ja, kronofogden är ute och far här, och det är i dagens juridik också då. Ansökningar om skuldsaneringen ökar, och det är ju lite speciellt alltså. Mm. Och avslagen ökar mer. Mm. Det här med gäldstugor, skulden, att den måste finnas kvar, den kan inte realiseras som luft i bankernas balansräkningar eftersom den bokförs som en tillgång. Då spricker hela systemet. Det går inte. Vi måste ha den här helt byfåniga historien med evig skuldsättning. Inga andra länder har den i och för sig, men ja, det säger lite om den mentala dispositionen hos den svenska befolkningen. Ända fram till mitten på 1800-talet hade vi alltså gäldstugorna. Mm. Ända till 1904 hade vi någonting som hette indelningsverket, så folk skulle veta sin plats. Mm.
Och att det skapade överhetsskygghet, det behöver man kanske inte tillägga eller utveckla i det här sammanhanget. Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det. Nej, helt enkelt. Och ja, som sagt, det är helt fantastiskt det här alltså. Och ja, det är många som, vad ska man säga, ja, och varför ska skattebetalarna tvingas betala deras skulder? Nej, hej, de ska inte ha skuldsanering, betala och se glad ut. Okej. Okay. Hur länge då? Alltid? Ja, men det går inte så, för det går inte att betala för allt det här. Alla tillgångarna hamnar på ett ställe ändå liksom. Mm. Vad ska vi göra med dem då? Ska vi döda dem? Låsa in dem på gäldstug och slänga bort nyckeln? Mm. Det är ju lite så. Det är ingen risk, tror jag, att systemet som sådant med den här institutionaliserade korruptionen kommer använda det här som maktmedel och se till att ja, människor som tycker liksom att det här är ett ganska dåligt system och kanske skulle göra någonting åt det. Alltså. Mm. Att de hamnar i just det där märket, det är ingen risk. Nej, nej. Det är det kanske inte. Jag vet inte. Det är ju många som är så här, vad ska vi kalla det för, närmast hjärndöda. Mm. Och det här med, okej, räntan. Vem ska betala räntan på alla de här lånen då? Med vad? Jag menar, har man inte, alltså det krävs ju så att säga ganska stora hålrum i kunskapen då för att man ska kunna uttrycka sig på det här viset och tycka, för det här är någon Inga-Britt Svensson som har uttryckt sig så. Det är naturligtvis ett troll då, jag har inte kollat, men det låter som ett troll i alla fall, eller också är det en vanlig svensk då som Conny skulle säga, men jag vet inte fan alltså. Mm. Det går ju inte, är det liksom svårt att haja det här på något vis eller? Vad sägs om att hålla käften och acceptera att man är grundlurad istället? Det är ju liksom inte att hålla på och... Nej, men de ska... Jaha. Det här får den här dränka häxan historien då. Och framstå som närmast genial alltså. Det är ju helt efterblivet att resonera på det viset. Alltså, hur ska det gå till? Vi befinner oss i en stagflationsmiljö alltså i det här. Vi har finansiell tillgångsprisinflation och realekonomisk deflation. Mm. Vem ska betala, vad ska de betala med? Alltså, hej och hå alltså. Det där är, och det fattar ju vem som helst och jag också till och med då, att det går inte att ta det på det viset. Vi säger det där trollet då, eller om eventuellt presumtivt troll, och när man ska förklara de här grejerna, ja, då är det ju som det är. Ja, men det finns människor som tycker sådär. Ja, men människor skulle ju inte ta emot en miljon om alla andra fick en miljon också. Då finns det ingen anledning. Det handlar ju hela tiden om relationen till andra människor i de här sammanhangen. Det är ju det som är liksom... Och de vill gärna ha ett samhälle. Nej, men man kan ju säga, liksom, man får ju säga och tycka vad man vill i det sammanhanget. Men ja. Och det är väl en sån grej också, kan man tycka då, att i många sådana här sammanhang när det resoneras i det här, då blir det ju en, ja, liksom blir en pinsam nivå på det. Mm. Och när den dessutom går ut på att flytta fokuset till liksom saker som fan inte har någon bäring på det här. Alltså det är klart man inte kan prata om skuldavskrivningar med någon som inte begriper ett skit om hur systemet fungerar och vad som ändå blir ovillkorligt i slutet, och som lever i idévärlden om att nej, men hon sitter kvar med alla jordens tillgångar ensam på planeten alltså. Och ser det som ett möjligt alternativ alltså. Då är det klart att det är liksom en rätt lång väg pedagogiskt sett alltså. Mm. Å andra sidan kan man säga så här också, att sett ur ett Pareto-perspektiv då, så kan man ju säga så här, de här 3% som drar med sig 17, som blir 20, som drar med sig resten då 80. Ja, de kommer ju ändå bara göra som den breda massan, liksom anpassa sig. De vill inte, orkar inte, kan kanske inte heller, men det är som alla människor kan i alla fall.
det att utvecklas. Sen må det ju vara liksom var och en på sin nivå, va? Så är det också. Och det får man också acceptera att det är så. Så det är ingen mindre värd för den saken. För det är liksom olika egenskaper ur olika perspektiv allt det här handlar om. Det är liksom att man gör jättemycket i bänkpress eller är jätteduktig på att orientera eller bra på whatever liksom. Det, ja. Man måste tänka efter nu här och se efter, för det går liksom inte bara att vara så schablonmässig heller. Det gör inte, vi måste öka precisionen i det här. Och jag gjorde något försök igår där lite grann och ja, det gick faktiskt rätt bra. Måste jag säga, jag är jätteglad för det. Eller den respons som varit på det inlägget där. Och ja, Arizona, de kör igenom en resolution om att man inte får använda utländska röstmaskiner. Och ja, de måste ha källkod och den här chain of custody, alltså hur de här förvaras. Och det här med loggarna för hur allting har gått till och att det här ska offentliggöras nu, alltså. Mm. Ja, det blir ju inte lätt alltså för den djupa staten att hantera. Tänk att det kommer ännu mer ballonger. Ja. Eller kanske tåg som krockar till, eller? Jag vet inte. Mm. Och det där var ju väldigt konstigt, måste man väl säga, va? Mm. Som sagt, den här Netflix-filmen där är mycket speciellt alltså. Mm. Och det här med massorna och liksom befolkningen, man programmerar dem hela tiden, Jallarhornet, Bullhorn, Katlaluren, ja, det där är också speciellt alltså. Ja, konspirationerna då som kommer naturligtvis i medierna, rör det som en simpel tågolycka eller håller USAs myndigheter på att tysta ner en miljökatastrof av enorma mått? Ja, konspirationsteorierna haglar nu efter incidenten i Ohio. Problemet var att precis samma händelse då beskrivs i den här filmen från 84. Mm. Mm. Vad är det man gör här egentligen? Vad är det man vill säga? Vad är värdeladdningen på informationsinnehållet? Mm. Kanske människor ska upptäcka att det här Jallarhornet kanske fyller någon konstig funktion också ibland. Mm. Det är ju lite märkligt det där att man tar som intäkt då, man i svenska medier då lyckades med konststycket då få befolkningen att tro saker som inte fanns på samma karta som verkligheten, eller vad säger man. Hur gick det till? Varför köpte man saker? Varför trodde man? Hur kommer det sig att man fortfarande tror på saker i medierna? Alltså nominellt sett. Alltså, man tar orden för det nominella värdet. Alltså. Mm. När man vet att det handlar om opinionen. Att få opinionen med sig. Mm. Att titta på svenska medier har ju den fördelen i alla fall att man kan nästan alltid utgå från ett precis tvärtom. Mm. Eller i alla fall inte så särskilt svårt att hitta den underliggande orsaken till att man väljer att signalera en det ena än det andra. Ja, det där är ju lite sådär special alltså i det här landet. Marcus Oskarsson, han säger nej, eller Kronofogden säger nej till skuldsanering ganska mycket här nu. Mm. Jag menar, hur kommer det sen att det är så här? Att vi inte har gjort någonting åt det? Är det därför att människor i allmänhet inte är så intresserade av att hjälpa andra människor? Kan det vara det? Mm. Men det är de ju inte. Det är okej att bli hjälpt själv, men fan alltså. Mm. Det blir lite konstigt klimat i det här sammanhanget. Mm. Svenska avundsjukan, vad är det för någonting? Mm. Finns den? Det tror det finns i alla fall. Den finns alltid i
samma möblemang som den filosofiska materialismen. Ja, vad konstigt. Ja. Man säger nej till en miljon om alla andra får den, för då är man ingen speciell alltså. I den meningen. Nej. Ja, småaktighet är ju en sån grej som kanske syns ganska tydligt alltså. Måste man ju säga. Och ja, Peter Eriksson tog inte fasta på min idé där, men han tog fasta på en annan idé istället. Han började prata om hur styr Sverige egentligen? Det slämmiga utskottet där. Kladdiga utskottet. Ja, det kan man säga. Alltså, det är karaktärsmässigt och moraliskt jävligt kladdigt, för att säga rent ut sagt tvivelaktigt alltså. Men ja, bravo. Sådär, och ja, som sagt, det hur Sverige styrs egentligen, det är ju en lite udda fråga just nu, kan man väl säga. Och ja, är det så att det har förelegat valfusk i USA? Och den amerikanska militären är medvetna om det, det vill säga att det här är en stingoperation. Då har de nog inte missat det här som är inskickat då av den här Michael Curry och de här då, eller de här 550, om det är familjer eller personer, det vet jag inte, kommer inte ihåg, men i alla fall som har stämt då Eriksson för det här. Underlagen i de här 800 sidorna, de lär han ha tillgång till, den här Jack Smith. Och då tar det väl inte så lång tid då att reda ut det här, tror jag, egentligen. Utan det handlar mer om att takta in det här, alltså så alla perspektiven rör sig, ja, så att säga, i en avpassad hastighet i förhållande till varandra, för att skapa de opinionsbildningsmässiga effekter som de ska skapa vid vissa givna ögonblick hela tiden. Det här blir ju liksom en jättematris det här. Det ser ut som en boll. Ja, det här med övergripande och globalt, det kan ha med saker att göra faktiskt. Kanske. Ja, och den djupa statens alla förgreningar och sympatisörer, de kämpar nu alltså för sina liv mer eller mindre. Och det kan man ju faktiskt inte säga så mycket om. Det är ju så. Det här måste bort. Det måste bort, ja. Och sanningar kommer ut och fakta levereras och undersökningar är i full fart och människor har vaknat i en enorm omfattning jämfört med vad de är några år sedan. Det är en stor skillnad alltså, och de ser vad som händer. Och det här går ju inte för sig då överhuvudtaget. Det ser ju bara dummare ut för varje dag som går nu, helt enkelt. Jag menar, det här har det här Anonymous Sudan tagit på sig det här, och det första svenskarna gör det är skyller på Ryssland. Ja, det skyller ju alltid på sig det kanske, men nu måste ju folk se att nej, men det verkar ju inte så bra alltså. Och så här, ja, droppar det på så att säga, och droppen urholkar stenen och sen rinner det igenom bara. Så är det. Och ja, det kommer att hända mycket mer helt enkelt. Och det här kan inte djupa staten göra någonting åt. De kan inte komma undan. De har ingen handlingsfrihet. De sitter i den situation de har försatt sig själva. Och under de kommande dagarna, kanske 2 veckor, då kommer vi att se att många inom den djupa staten kommer att försöka förstöra saker då. Och det är ju som sagt de här pigga uppflammande grejerna nu som kommer att eskalera lite här. Och ja, vi får väl se hur illa det behöver bli, men förmodligen så kan man väl räkna lite med att någon har tänkt på den detaljen, om man säger som så. Och ja, det här är ju en tragedi naturligtvis på många sätt, men samtidigt så är det ju också en glädjens tid, för nu tar det här jävla eländet slut alltså. Vad vi minns om vår
ljuva ungdom och allt det här alltså. Mm. Vad var det för någonting egentligen? Det var i alla fall ingenting som hade med överdriven eftertänksamhet att göra. Mm. Rätt mycket obetänksamhet skulle man kunna säga. Så här lite med facit i hand efter en tid. Ja, mm. Det tycker jag nog. Ja, det är tragiskt som sagt mycket, men det kommer ju efter det här lidandet så kommer det ju bra mycket bättre tider än vad vi någonsin har upplevt. Så är det också alltså. Och gamle fine James Clapper i USA, han ljuger ju ständigt sådär och han ja, säger om Hunter Bidens laptop att det såg ut att vara rysk desinformation alltså. Vi tittade och funderade och tyckte det så här alltså, att det var rysk information alltså. Ja, man skyller på andra vad de har sagt om det här i laptopen, för han läste ju inte själv alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, de här namnen på alla de här som har varit på den här ön då, hos Epstein. Vilken geopolitisk signifikans har det egentligen? Ett gäng Hollywood-skådisar, lite journalister, programledare och så vidare. Opinionsbildare alltså. Mm. Ja. Men de bakomliggande då? De som håller i stacklet. Kommer de fram av det här? Mm. Ja, man får nästan anta att det enda som finns att hoppas på i det här är att de väljer att samarbeta så att säga. Mm. Med alla de risker det nu innebär. Ja. Som sagt. Och ja. Ghislaine Maxwell är hennes farsa där. Och underrättelsetjänsterna, det är liksom bara vad det är. Alltså, och människor pallar alltså inte få is i det här. Så elefanttuggan blir lätt för stor alltså. Man måste ha väldigt, väldigt, väldigt små bitar i det här. Mm. Och i det sammanhanget så var väl det som jag sa från början då när det gäller den här pedo-skiten då alltså. Mm. Det är ju så jävla känsloladdat så det är ju liksom ingen bra rationell grej alltså. Mm. Det är liksom inte, folk är ju inte i någon här eftertanke-mode av sånt där. Nej, men det är ju bara pang liksom. Nu jävlar liksom. Men är det bra det då? Ser man på det här kallt? Ser man ur perspektivet allas bästa? Vad är bäst för samhället? Vilka konsekvenser för olika saker? Men är det så man tänker då? Nej, det tror inte jag faktiskt. Ursäkta en stackare sådär. Men jag tror faktiskt inte det. Det är jättekonstigt alltså. Och man ska inte låta sig distraheras av UFO och sånt här nu alltså. Och det här när pipelinen där och FN-utredningen som ryssarna vill ha där. Mm. Ja, jag vet inte. Hur måste det bli här egentligen? Förr eller senare så hur går det för FN tror jag? Det är bra om FN finns kvar, men det måste så att säga stöpas om en smula. Den här varianten vi har haft nu då sedan 48, där den är väl inte kanske sådär skitbra alltså. Nej, det tror jag faktiskt inte. Den är helt värdelös alltså. Och ja, som sagt, vi får väl hoppas att det inte spårar ur allt för jävla mycket helt enkelt. Det är väl bara så alltså. Mm. Det måste vi hoppas på helt enkelt och ja, det bygger ju alltså på att man har en tillräcklig strategisk planering och det verkar ju oerhört märkligt att man inte skulle ha det med avseende på att vi faktiskt har hamnat där vi har hamnat nu alltså. Jag menar, om vi har öppen kontakt med USA i det här så att säga,
Så, och ja, det är väl ingen diskussion om liksom vad som är vad, hur de uppfattar det där. Och sen så får det ju gå lite som det gör. Det här till exempel när Michael Flynn tycker att vi måste ta reda på det här med, eller hålla koll på det här med att de mobiliserar nu med kärnvapen på fartygen för första gången på, eller om någonsin kanske, men spelar roll då. Mm, det är inte det det handlar om. Vad är det för signal? Ja. Amerikanerna måste i alla fall upp på tå. Det är det som är lite av dilemmat i det här alltså. Och det gäller ju svenskarna också. Alltså man kan ju skämmas upp dem där och få skam då. Eller så blir det raseri eller rädsla eller någonting sånt där alltså. Mm. Men som sagt, hur är det med den här eftertanken då, då? Hur är det med det rationella sinnelaget? Är det bra eller är det dåligt? Eller hur är det egentligen? Vet man det? Mm. Man får fundera lite på det helt enkelt alltså. Ja. Och det här finns en bild som är uppe som Axel Hajenstierna alltså. Det här var en 392 år gammal haj då som nyligen upptäcktes i arktiska oceanen där alltså. Mm. Och han simmade runt där alltså i oceanerna då 1627. Han är äldre än Axel alltså. På den djupaste vattnen. Ja. Oh. Kom upp i något flöde där liksom. Konstigt. Mm. Stor jävla haj också. Mm. Inte som en valhaj men typ den näst största. Ja. Oh. Mycket märkligt det där. Eller om någon gammal håkärring kanske. Jag vet inte. En brugd eller håkärring. Jag vet inte riktigt. Mm. En av de större i alla fall. Ja, ful fisk. Som sagt. Och Aftonbladet plockar fram att graviditetsmysteriet är löst. En gibbon mamma där som har blivit med barn då trots att hon har bott ensam i gul. Hon har haft sådana här glory hole i buren där. 9 mm i diameter då. Mm. Ja, det är konstigt att genmanipulera hase. Man vet ju inte riktigt. Det kommer liksom tillbaka. Och vargarna de springer närmare och närmare bebyggelsen. Ja. Konstigt. Faktiskt. Ja. Och ja. Man får väl hoppas i alla fall att det ja, inte blir massa onödigt här nu. Och det har funnits en slags lek med elden i svensk ekonomisk politik, säger Håkan Frisén, prognoschef på SCB. Och han har jobbat med att förespå konjunkturen i mer än 3 decennier. Han ser mestadels ljust på den ekonomiska motståndskraften i dagens Sverige, men också en historisk läxa och lärare. Det har funnits en slags lek med elden i svensk ekonomisk politik. Och jag vet inte hur mycket han egentligen menar med det där. Han måste väl ändå inbegripa då alltså den mekaniska funktionen i systemet som gör utvecklingen tämligen ovillkorlig. Mm. Måste man inte tänka lite så tror jag. Mm. Det här systemet kan ju liksom inte hålla långsiktigt. Nej, det går ju inte. Det är tillväxtberoende. Mm. Och den realekonomiska tillväxten klarar förr eller senare av inte av att möta den finansiella belastningen. Mm. Jag klarar inte av att växa för att ta upp den. Men då är det skuldmättat. Mm. Ja, som sagt. Och den här ballongen, ja, kommer att göra som alla andra ballonger nu för tiden. De kommer att säcka ihop helt enkelt. Och kronprinsessparet i gruvtoppmöte med svenska ja, storföretag alltså. Ja, konstigt här alltså. I Sydney också. Ja. Jag vet inte. Är det någon liksom... Mm. Ja, ja, ja. Business Sweden är... Ja. Det där är... Ja... Konstig organisation. Mm. Vad pysslar de med tror ens egentligen?
Konstigt. Sweden Abroad. Vad gör de för någonting? Sida, vad gör de för någonting? Alla de där, de är jättekonstiga. De här muterna höll jag på att säga, men det sa jag inte. De här bidragen. Jag vet inte. Det där är... upp som en sol och ner som en pannkaka när verkligheten kom på besök, skulle man kunna säga också. Och som sagt, det är inte Kina som flyger omkring i olika UFO:n. UFO-sarna. Nej. Det är inte det. Konstigt alltså. Donald Trump, han lär ska ha planerat för att utöka dödsstraffet med avrättningstrupp då, alltså exekutionspatrull då. Och hängning. Och kanske till och med giljotin. Och det är liksom, det är nästan lite imperativt, så nu samarbetar ni också, så blir det inga förhandlingar alltså. Men han har ju samtidigt sagt att det blir inga dealer nu alltså. Nej. Det är över alltså. Ja, vi får väl se helt enkelt. De är ju inte åtalade än i alla fall. Och ja, det är ju som sagt ett problem med det här rättartingverksamheten alltså. Hur vill vi ha samhället då? Stenhårt rättvist för alla andra, men inte oss själva. Vi ska få gynna lite på oss själva. Gynna oss själva lite grann här. Jag vet inte. Jag vet inte. Det är som det är nu med den saken faktiskt. Ja, vem det är som styr nu som sagt, det är... det är inte kungen. Krasslig. Det var någonting med hjärtat. Men det var ingen fara. Just det. Skulle det hända någonting där? Och det är en amerikansk stingoperation. Hur blir det då? Ens. Det där är inte min mage. Det är den här stolen. Som knarrar. Ja. Jag ska inte gunga på stolen egentligen. Det. Den svenska FN-styrkan i Mali ska vara helt avvecklad i vår efter ett beslut av förra regeringen i fjol. Ja, vad konstigt. Istället för flera länder tar militärjuntan nu hjälp av legosoldater från ryska Wagnergrupper. Är det inte de där som är i Ukraina? Ja, man kan väl inte klaga på att man gör det där, va? På det viset. Jag tror Erik Prins där, hans Blackwater har en akademia som heter nu. Ja, jag tror de har varit i faggorna där också. Konstigt. Eller är det inte så konstigt? Det är konstigt ändå tycker jag. Nej, kanske inte förresten. Tidigare försvarsminister Peter Hultqvist vill se EU-strategier för att bekämpa Wagners inflytande. Jag kommer att skicka en fråga till regeringen imorgon om de är beredda att under EUs ordförandeskap driva frågan om terroriststämpel på Wagnergruppen. Careful what you wish kanske. Vad menar han egentligen? De terroriststämplar Wagnergruppen. Illegala kombatanter alltså. Ja.
Och de som är med i sånt, de är inte välkomna i EU. Ska vi tolka det så? Ja, kanske det, kanske. Mm. Finns det några andra då som åker runt och har sig? Hur går det med dem i Ukraina? Om det skulle bli så att Wagnergruppen blir terroriststämplad. Jag tror att man måste nog ha kriterierna för det här klart för sig i alla fall. Och de måste man nog redovisa innan. Det går inte bara att säga så här att han är med i AIK-klacken och så är det klart. Liksom. Det måste vara lite mer stringent. Mm. Lite skarpare avgränsningar kanske. Det kan vara bra i det läget. Mm. Och det är ju speciellt att alltså, bli ersatt av Wagner alltså. Mm. Mm. Ja, speciellt alltså. Jaha, och en ökänd finansjätte ska bygga upp Ukraina. Det är, ja, världens största investmentbank i Morgan alltså. Mm. Talar om Ivar Kryger, Morgan-intressena där. Mm. Men egentligen ska man ju säga också så att det är snudd på fräckt att de fick skulden. Mm. Hugo Stenbeck och häradshövdingen hade väl en del att säga ändå va? Drog lite nytta av det tror jag också. Eller minns jag fel? Jag kommer inte ihåg. Alltså. Ja, konstigt i alla fall. Och USA vill inte ge Ukraina långdistansmissiler alltså. Av den anledningen att de har inga kvar själva. Konstigt. Ja, ja. Det finns ett stopp alltså. Jaha. Ja. Eller är det bara svepskälet kanske där? Mm. Ja. Vaccinvägrare har kostat Sverige miljarder i bortkastade doser. Jaha. Så om alla doserna hade gått åt då så hade kostnaden varit mindre eller hur kan det vara här egentligen? Jag vet inte, jag förstår inte alltså. Men kostar Sverige miljarder i bortkastade doser? Ja, konstigt. Och det beror på att den stora volymen är faktiskt doser som människor inte velat ta, säger man då. Richard Bergström. Mm. Mm. Den här Richard Bergström som tydligen tycker om de här vaxen och vaxisarna. Mm. Hur är det med hans etik och moral? Mm. Kanske det är ända ner på den nivån där människor faktiskt borde ha lite sans och moral som man nu faktiskt tänker städa lite. Mm. Kan det vara så? Mm. Ja, det är ju svårt att komma åt läkemedelsjätten om man inte kommer åt läkarna. Mm. Det är nog svårt, ja. Och moraliska tvivelaktigheter är ju och förblir vad det är, alltså. Och ja, det anseende som läkarkåren ändå har haft i Sverige, det verkar ju i ljuset av vad som har varit nu lite sådär va? Ja men stryk på torget ungefär är väl kanske mera på sin plats än en herr doktor i tilltal liksom. Om man säger. Mm. Konstigt det där. Rätt mycket folk överhuvudtaget som är så här, revisorer, advokater och IH liksom. Och det är fint det där med professorerna i nationalekonomi eller så här, planekonomi snarare då innan Sovjetunionen föll. Sen fick de inga anseende alls längre, konstigt. Men det är lite speciellt ändå, måste jag ju säga att jag tycker. I dagens läge, ja, som sagt, mycket speciellt. Och som sagt, Ryssland har ju alltså förlorat i Ukraina enligt Mark Milley där. Mm. De har förlorat strategiskt och operationellt och så vidare och så vidare och så vidare. Jag vet inte, han träffar han Jokkmokks Jokke, pass i Kivilaksen eller? Ja, jag vet inte.
Konstigt det blir här nu för din. Ja, det är ju mycket speciellt alltså. Och ryssarna skickar ju alltså ut då nukleära enheter då i fartygsform då. Första gången på 30 år alltså. Ja. Ja. Men om man fläskar på en cirkonmissil där då, får en överflygning. Och så slänger vi upp patriotmissilerna mot det där. Ja. Knalla in i Ukraina. Stänger ner. Mm. Ja. Det verkar ju helt otroligt alltså. Det militärindustriella komplexet är alldeles för svagt för att försörja Europas länder med vapen och ammunition. Ja. Det är ju konstigt alltså. Och den här destruktionsavdelningen då, bilder från tyska hamnen i Bremerhaven dit västerländska militärutrustning anländer för vidare transport till Ukraina. Ja, det är ju liksom rena upparbetning, alltså görs av alla vapen helt enkelt västvärlden. Mm. Leveranskapaciteten är ju ja. Eller vi kanske ska prova att upprusta en gång till och se om det blir bra. Det var inte det han sa. Vi måste rusta upp vår kärnvapenkapacitet tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Jag sa väl så. Mm. Mm. Men om det är en stingoperation och det är nästan uteslutet att det kan vara någonting annat än koordinerat en massa länder emellan. Mm. Det kan man nog bortse ifrån i så fall. Så det står ju lite fall med om djupa staten finns eller inte, kort sagt. Det är väl själva liksom kvintessansen i allt det här. Då har vi kommit ner ganska långt och sen så är det andra liksom bara vad det är. Alltså monetärmekaniken är vad den är. Räntekomponentens närvaro i den här ekvationen med enskilt kontrollerade skulder som allmänt betalningsmedel, det är vad det är. Och så kan man rabbla på så här då. Och informationshanteringen är vad den är och så vidare. Och det, vilka kanaler finns och mediala utrymmen och så vägar. Mm. För att skapa opinion. Mm. Ja. Det är ju fantastiskt alltså. Mycket speciellt nu. Ja, och det är tydligen lite strömavbrott då på halva Kuba där, men de har ju ABB där så det kanske inte gör något om Ericsson också för övrigt, häpnadsväckande nog. Och så har ju han Jan Emanuel Hotell där också, just det. Och hon Anna Ardin, hon var till personen och grata där, hon där Julian Assange gänget där alltså. Gänget henne, alltså så vann, hon var med och anmälde och sådana grejer. Och hon var väl också politisk sekreterare åt han Claes Borgström som var advokatbyrå med honom, ja just det. Mm. Och sen var ju hon när tog han in bland annat också, Margit Norell där med förträngda minnen, där Costa historien där, ja. Mm. Och Borgström försvarade, det var i alla fall var något biträde till Anna Ardin i den här soppan också. Ja. Mm. Just det, så var det. Och de där två förresten, var inte de rätt hårt kopplade till den här Rotel 41 i Stockholms tingsrätt med Allan Kamitz, tror jag. Jag för mig det. Jag har bestämt för mig det. Ja. Och där var det väl en sån här piratpartist som var med och slog larm om... Ja, var det inte det, va? Bäckerot vad hon hette. Mm. Just det, så var det. Mm. Vad jävla röra det där. Riktig röta också. Det är bara kolla på Allan Kamitz då. Så, det står ju fan folk som har hemsidor om han till och med. På tal om svenska rättsväsendet. Han var speciell. Det måste man säga. Mm. Mm. Mycket speciell typ. Konstigt ingen sa någonting. Faktiskt. Ja, vad udda. Det måste man ju tillstå. Ja. Och
ja, vad ska man säga egentligen, alltså. Ja. Ja. Det här är en ringklocka, alltså. Ryssland kan ligga bakom IT-attackerna. Ja. Anonymous Sudan tar på sig flera överbelastningsattacker som riktas mot Sverige, skriver SVT. SVT själv har attackerats av gruppen under tisdagen. Ja. Och förra veckan hävdade gruppen att de slagit till mot flera svenska sjukhus. Alltså. Ja. Jag undrar vem det är det där, alltså. Mm. Ja, den där Marcus Murray eller vad han heter. Mm. Men det var F-lirare. Mm. Får se om någon kan ta honom på pulsen lite grann. Vad lider. Ja. Och som sagt. De här. Det moderna kriget är vad det är. Den geopolitiska analysen är vad den är. Den kinesiska militära verksamheten är vad den är. Ja. Historien är vad den är. Vi har varit där vi har varit och vi vet ganska väl vad vi har varit. Så det där med bättre för... Ja, omedvetenheten var i vart fall större, så kan man säga. I alla händelser så var det så. Om det var så jävla mycket bättre, ja, det var lyckligt ovetande, men för all del, alltså. Ja. Ja, som sagt. Blågult och Donald Trump. Ja, och presidentperioden är inte så diskret. Vattenfall har de senaste åren betalat ut nära 2,8 miljarder i kronor i bonus till chefer och anställda, och det är Andreas Cervenka som får då nöjet och konstigt att de inte har sagt något tidigare. Det kommer nu just. Kan det ha att göra med att man måste göra någonting åt det här med energikontrollen, alltså kontrollen över energin? Ska det vara någonting som ligger på enskildas lott? Hur fick man den lotten då egentligen? Hur gick det till? Eller är det en samhällsangelägenhet som inte ska vara utsatt för enskilda vinstmaximeringsintressen, sin inflytande kanske? Jag vet inte. Annars är det ju kommunismet om inte de får hållas. Ja, ja. Det ser man ju hur det har gått med kommunismen. Överallt. Ja. Vem var som uppfann kommunismen förresten? Ja, just det. Ja. Sådana här kommunister som Cecil Rhodes då. Ja, till exempel. Han verkar kommunistisk. Ja. Men inte det liksom de här kommunistiska grejerna som har varit, har inte de varit genomkorrumperade de? Ja. Har de varit mer korrumperade än... Är det någon kommunist som har varit lika förmögen som dagens mest förmögna kapitalist? För det har aldrig funnits någon kapitalism heller egentligen. Ja. Nej. Det verkar mera vara så att det här bygger på faktiska sakförhållanden. Alltså mekaniska funktioner rent utav. Ja. Och sen har någon försökt skapa en massa ismer och skit och blanda in i det här och klibba på och blanda lite och mixa. Och sen har den här jävla soppan och röran, den har gått för att vara gällande verklighet, alltså. Verkar inte det lite dumt det här? Kanske vi ska sluta med det? Ja. AFD, vad heter de? Alternativ för Deutschland, va? Ja, går bra nu. Vi kanske ska rösta lite mer. Ja, ja. Jimmy fixar det här. Han pratar mycket om de här grejerna. Jag vet inte. Jag vet inte just om jag tror det. Eller tycker det. Faktiskt. Jag vet inte. Pysslar han med upplysning? Gör han folk uppmärksam på de här grejerna vi pratar om? Har någon av dem någonsin gjort det i riksdagen? Varför inte då? Hur kommer det sig egentligen? Ja, vad beror det på? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Ja. Det är svårt att förstå faktiskt. Det där. Ja. Och som sagt, på tal om något positivt i de här dagarna ur perspektivet Ukraina, NATO, Sverige, alltså.
Och Bildt, han var ju, tyckte det var positivt att man fick bekräftat från en bra källa då att det inte rör sig om UFO:n alltså. Och ja, fanns inga tecken på att det var UFO:n. Säger Bildt om det här. Att det var i alla fall någonting bra som att vi fick säkert från en säker och bra källa alltså. Ja. Han verkar inte ha det så lätt nu. Jasenjuk föreslog att han skulle bli premiärminister en gång i tiden, Carl Bildt, för Ukraina. Det måste vara jätteroligt. Jag tror det går att googla på det fortfarande faktiskt. Ser väl så där ut va? I dagens läge så är ljuset av verkligheten någonting som gör att det ser helt skevt ut alltså. Udda prylar måste man nog säga faktiskt. Ryssland påverkar Sverige genom Ukraina-frågan, så man skulle få Finland att närma sig Ryssland då, genom att Sverige spräcker NATO. Det vore lite sådär lustigt nästan va? Sådär alltså. Och det här med Sveriges medlemskap där. Polens medlemskap. Ja. USAs medlemskap. USAs finansiering av NATO. Man kan ju säga nu när alla gett bort sina vapen så... Ja. Då kanske krigslusten sjunker lite grann. Stridslusten går... Ja. Kanske går söderut helt enkelt. Ja. Man kan säga att det finns nog inte någonstans norr om VA-gången i alla fall. Så är det. Det är nog den bistra sanningen just nu. Och ja, det är många, många, många saker som människor måste lära sig nu alltså. Och Durham exponerar underrättelsetjänstkollektivet för att rigga hela Russiagate-soppan och i princip allt annat än vad de borde hålla på med alltså. Vad kommer mer i det där egentligen? Finns det fler? Är det överraskningsmomentet någonting som är viktigt i de där sammanhangen? Och det är bra att ha kanske. Bra att använda sig av till och med kanske. Ja, jag vet inte. Man får tänka lite på det här. Ja, och statsministern då säger nu i alla fall att Kristersson barnhandlaren alltså. Vi kommer att respektera Finland alltså. Det verkar vara som man vill gå ut med nu på något vis att man ja, det ser obra ut att det blir någon form av konflikt med den finska och den svenska delen av den svenska befolkningen. Jag hör ju hur jävla dumt det här låter alltså. Och den här särskilda åklagaren här, Jack Carter då, eller Smith eller vad heter han? Carter kanske inte. Tänk om man hittar Finland i den här Ericsson-reporten. Tänk om man skulle hitta så här dumma saker så jag vet inte vad alltså. Det känns lite som att Sverige har ett uppdrag. På något vis. I all den här turbulenta, men ändå man ser att det är riktning på rörelser och insatser. Det är speciellt alltså. Kanske det är så att Sverige har ställt till de här grejerna. Varför sitter Carl Bildt så hårt i det här Atlantrådet alltså? Varför håller han på med Brookings, Robert Kagan, Victoria Nulands? Hur kommer det sig att det blev alla de här kopplingarna? Bilderberg. Trilaterala kommissioner. Council of Foreign Relations. Magic 300 liksom. Jag undrar om inte den är lite schwabbisk helt enkelt. Det är lite för jävla beige alltså.
Det är nästan lite Rothschild och bloddrickande rymdödelvarning på den där. Alltså. Satans versen, höll jag på att säga. Fan, det är konstigt alltså. Vi kommer att respektera varandras beslut, säger barnhandlarna i alla fall, och vi är transparenta. Ja, jag uppfattar inte att den finländska statsledningen vill detta, men det förstår precis som jag att det bara är Turkiet som fattar turkiska beslut. Formellt är vi två olika länder som ansökt, säger han på en pressträff alltså. Ja, som sagt. Men om Finland kommer in i den amerikanska underrättelsegemenskapen på ett mer starkt sätt, eller så är det det som är krisen kanske, eller lite problemet att Finlands underrättelsetjänst i själva verket är Sveriges? Finlands sak i vår alltså. Då är det ju risk att det kommer ut en massa saker, och skulle det här visa sig då på något vis att det här valfusket har ägt rum alltså. Ja, och då undrar jag, vän av ordning, vad är det här för jävla typ av allierade som har hållit på det här viset? Är det någonting som vi ska vara i lag med överhuvudtaget? Eller kanske, jag vet inte exakt alltså, hur det blir i den meningen. Det är kanske en fråga som man borde fundera lite på i det här. Och är det så att man tror att det inte spelar någon roll, då tror jag i alla fall att man tror lite fel i förhållande till verkligheten. Kan det vara så att rent av alltså, att Sverige på något vis har ett litet mission from God, va, som Lloyd Blankfein sa en gång i tiden. För den skändliga bläckfisken alltså. På den tiden var det ju mera banker, bara inte så mycket liksom Globe-täckning. Ja. Som sagt, det kanske är så att Sverige har varit med och bildat de här grejerna på något vis. Ja, vi har i alla fall alltid fått fina positioner så där. Eller vi och vi, men Margot är väldigt besviken över hanteringen av NATO-frågan, behöver man skriva Dagens Nyheter idag. Ja, jag vet ju inte naturligtvis, men som sagt. Ja, och problemet för oss själva är till sin grund vi själva och vår egen oförmåga att frigöra oss själva från våra känslogrunder och värderingar. Ja. Så allt börjar med individen i oss själva då. Och den utvecklingen, eller den utveckling som vi förmår göra med oss själva. Problemet med den ukrainska konflikten är i grund och botten Kremls. För många svårförklarliga ovilja att använda tillräckligt med våld för att föra konflikten till en snabb rysk seger. Vilket alltså skulle bli en pyrrusseger av rang innan väst lägger till den ena meningslösa provokationen efter den andra och utökar kriget till ett lika fullt omöjligt men ändå mer fullständigt krig mellan väst och Ryssland. Alltså det kommer inte över nivån på lågintensivt alltså. Så det enda som kan bli mer intensivt är när Ryssland kliver i då alltså. Det är det enda besparande som finns i det här. Allt annat kommer att sega på, men det handlar ju om att takta det här också naturligtvis. Ja, varför kallar annars prestitutionen ett lågintensivt lokalt regionalt paramilitärt specialuppdrag för fullskalig invasion alltså? Hur kommer det så här? Ja, det var väl ingen sån här massiv förbekämpning så allting var platt som en parkeringsplats man kunde hälla ut asfalten på, vad det var det ju inte. Nej. Ja. Det där är ju lite konstigt alltså. Det är alltså därför i någon mening Kremls misslyckande inom citationstecken att agera tillräckligt beslutsamt efter ett år som kanske för några kan förefalla förvandla den här konflikten till ett världskrig då. Alltså, man får ju tänka till här. Och alltså det här dravlet om en det ena och de här jävla stridsvagnarna hit eller dit liksom. Det är ju ingenting att hålla på med alltså. Den indirekta elden nu, den är vad den är alltså. Och man får ner så mycket sprängkraft på så liten yta
så snabbt. Så det är liksom helt jävla, ja. Man kan säga så här att förståelsen för pansarvapnet i det här läget och pansarvapnets betydelse återspeglas ganska tydligt i vad som sker i förhållande till Ukraina. Mm. Det är ju så. Och vad är nästa steg då? Ska det komma fjärrkontrollerade stridsvagnar utan besättning? Ska de kriga med andra fjärrkontrollerade stridsvagnar utan besättning då? Mm. Och hela det här modus operandit med krigföring i den meningen, det börjar ju bli lite löjligt helt enkelt. Det är ju bara, ja, det är lite töntigt helt enkelt. Mm. Var har vi problemen någonstans? Var har alla sina värsta problem någonstans? Ja, inom oss själva. Och vi inom vår befolkning har våra problem. Mm. Och det är vår egen utveckling. Mm. Vår egen förmåga att släppa våra egna känslogrunder och värderingar. Det är vad det är alltså. Ja. Och det här är ju väldigt speciellt alltså. Det här med skademinimeringen, det får man ju nästan förvänta sig att man har mätt av då, alltså den kollaterala, det här hur mycket collateral damage det blir. Att man har mätt av det ordentligt och vet ungefär vad man håller på med. Eller sitter man bara och gissar? Det tror inte jag. Inte en chans faktiskt, nej. Det är mycket speciellt alltså. Och varför gör man som man gör ändå då? Jo, man gör som man gör på grund av att den djupa staten är en global företeelse som inte kan motverkas utan internationellt koordinerad samverkan. Det här är ju liksom inte så jättesvårt. Att motverka detta internationella enskilda vinstmaximeringsintresse låter sig inte göras effektivt med mindre än att detta intresse faktiskt motverkas i respektive nödvändigt land, koordinerat över tid och rum. Med andra ord så att lokal överlägsenhet uppnås inom respektive avgörande perspektiv vid en viss given tidpunkt. Informationshanteringen är den största och mest betydande delen av denna intressekonflikt, där alltså befolkningarna måste upplysas om tingens ordning i verkligheten, så att människor bättre kan fatta sina beslut på grunder som är mer förankrade i den gällande förutsättning som råder. Ekonomi är styrande för en politik som stiftar lagar, och bankernas betalningsmedel är vad som i allt väsentligt utgör samhällets pengar. Och ett sådant system som är styrt av bankernas pengar som allmänt betalningsmedel i sin tur innebär för alla andra utom det styrande enskilda vinstmaximeringsintresset kan inte möjligtvis längre vara svårförståeligt. Alltså, jag behöver inte säga det egentligen mer gånger. Ja. Utan nu är det alla andra som ska säga det till alla andra helt enkelt. Mm. Och jag fortsätter naturligtvis som jag gör. Ja. Den kinetiska militära verksamheten är idag någonting annorlunda än vad den har varit. Slagfältets forna drottning vrålar idag med en ovillkorlig precision i sin kungliga malmklang. Som Jimi Hendrix recensenter skulle ha uttryckt saken i alla fall då. Mm. Och precisionen i energiomfördelningen i indirekt eld har nu nått sådana nivåer eller proportioner till en kinetisk prestanda som inte kan bekämpas, att människor i allmänhet inte har några som helst referenser till att ens försöka göra relevanta bedömningar ur olika möjliga utvecklingsperspektiv. Människor har kort sagt inte längre någon tillräcklig förmåga att bedöma vad som är farligast på kort respektive lång sikt. Så hur måste denna problemställning bearbetas? Svaret är genom folkbildning, upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Det är vad som är i det här. Och egentligen så är det ju inte så där mycket mer att prata om efter det där. Och tänker man på hur det där är formulerat så ser man ju liksom vad folk gör. Och då blir det ju väldigt konstigt alltså. Väldigt, väldigt konstigt till och med. Mm. Det går liksom inte att komma undan det här längre. Det går att sy ihop det hur snabbt som helst. På några rader bara sådär. Ja.
Och allting som vi ser utspela sig framför oss nu, det är teater. Mm. Och frågan är ju alltså bara, hur får vi människor att börja ifrågasätta sina egna känslogrunder och värderingar? Att det här exemplet på den här kommentaren, alltså när de ska betala så här. Men frågan är, hur fan funkar en sån hjärna? Hur tag finns det en sån hjärna ens? Det är mycket tveksamt alltså. Vill jag nog påstå alltså. Och ja, det där är mycket speciellt alltså. Mm. Och alla de här, ja, vad ska vi säga, olika alternativrörelser hit och dit. Och det finns en sån här Ali Mami Cole, döms till livstid av HD, men han har flytt landet då. Och det är för jävligt då, tycker man då, på olika invandrarkritiska sidor och så vidare. Men om, man kan väl säga så här, hur många pass hade den här Ali Mami Cole? Vet man det? Finns det möjligheter att han har många pass? Mm. Det gör det, va? Mm. Ja. Kanske han är legoknäckt rent utav. Ja, och har en massa olika jobb i de här sammanhangen. Kanske inte det enda han har gjort åt den djupa staten. Vad konstigt det där. Det här med polisen är konstigt också. Mm. Det skulle inte komma något besked om det här med Mata Hari och polisen där, när Mata Hari fick sitt jobb. Alltså. Det skulle komma nästa vecka. Är det någon idé att hänga Löfving, heter han, va? Konstigt. Och sen knallar hon till ÖB. Ja, det blir politik när den kvinnan dyker upp i alla fall. Det är helt säkert. Och det är ännu mer anmärkningsvärt. Det dyker upp på sådana ställen där det inte ska vara så mycket politik alltså. Mm. Ja. Det får man väl säga är lite speciellt alltså. Ja, antingen finns det en djupstat eller så... Ja, så finns det inte någon djupstat. Mm. Det är lite udda kanske. Sådär. Ja, det här har hållit på alltså. Och tyska Thyssenkrupp där alltså. Satt ihop med Kockums, ja. Mm. Rapportrasar. Konstigt. Nu just också. Ja. Verkar vara Huawei-master omringar möte med säkerhetseliten. Mm. Clean Internet, Ericsson. Mm, stämningstalan i District of Columbia. UFISar. Mm, jag vet inte. Konstigt alltså. Ja. Och det är bråttom, tycker man, i Tyskland. Att man måste ratificera Sveriges och Finlands medlemskap i NATO utan dröjsmål. Mm. Hur är det med den tyska politiska adeln där? Det har varit lite valfusk nu igen, tror jag. Mm. Han som är kompis med Magdalena, va? Ja. Oj. Konstigt alltså. Mm. Som sagt, hur går det med deras armé då? Det hade de ingen, de har gett bort resten också. Och ingenting funkar redan man är kvar. Så var det också, ja, just det. Mm. Hur går det för NATO då? Ja, konstigt, ja. Mm. Ja, jag vet inte. Det är mycket speciellt, det får man säga. Alltså. Och, ja... New York Times stämmer EU för van der Leyens Pfizer-texter. Ja. Det där var ju konstigt också. Varför blir det så här för hela tiden nu? Och ja, generaldirektören för Migrationsverket får gå liksom sådär bara. Ja. Mm. Men då kommer ju Jimmy bli helt förtvivlad om hela den här migrationsfrågan försvinner. Och vad ska Sverigedemokraterna göra då? Börja prata om ekonomi?
Aha. Mm. Ja, jag vet inte. Mm. Försvar kanske. Jag visste att det är ingen som har gjort lumpen där. Nej. Så var det. Ja, ja. Mm. Ja, det är lite udda nu får man nog säga. Det är en jättekonstig dag idag. Naturligtvis. Ja. Och ja, Finland kan gå före Sverige, säger Stoltenberg. Det sa han igår då. Det vet man ju inte riktigt. Ja. Mm. Och 7 EU-länder motsätter sig radikala förändringar på energimarknaden. Det är ju lite konstigt kanske. Mm. Energimarknaden, ja. Prisbildningsmekanismen, hur funkar det där? Ja, Sverige, hur står de i de här sammanhangen tror du? Nettoexportör, det var 52 veckor och 52, va? Det var bara några dygn där som det inte var export. Mm. Ändå är priserna högre än någonsin, konstigt. Konstigt, ja. Mm. Jag vet inte, lite speciellt är det nog, tycker jag. Mm. Och som sagt, State of New California sänds skick. Delegater till Washington DC. Alltså undrar, hur ser militären på det där som ska försvara den amerikanska konstitutionen? Har de någon egen slags lagstiftning där då som inte är ratificerad av federala organ då? Mm. Jag vet inte. Är det bara att bryta sig loss liksom? 10 personer? En gräsmatta? Mm. Jag vet inte. Märkligt alltså. Mm. Det är lite speciellt får man nog säga. Trots allt. Ja, och amerikanska eller ukrainska missilattacker görs med amerikanska koordinater. Ja, hör du. Det är Nya Dagbladet där, ja. Och det är från de här HIMARS, säger man då. Jag undrar hur det är med det där, ja. Jag undrar hur telekrigmiljön är där nere. Ja. Undrar hur det är, ja. Nej, det gör jag inte. Inte det minsta. Telekrigmiljö, vad betyder det, tror du? Ja. Kanske någon har byggt upp hela system för det där. Tänk på det där länge. Ja. Man har vidtagit mått och steg i förhållande till det motstånd man kan träffa på, kanske. Planerat lite grann. Ja, jag vet inte. Jag bara säger att det kanske skulle kunna vara så. Möjligen alltså, faktiskt. Det är klart alltså. Ja. 100 sökte jobb och polischefens flickvän fick jobbet då i Expressen. Det verkar inte gå så bra för polisen alltså, det måste jag ju säga där. Och nu vill de ju gärna ha hjälp då av militären. Hur var det där egentligen? Vad var det som skett så där 31? Var det inte det i maj? Eller jag kommer inte ihåg det där riktigt, ja. Mm. Ådalen var det, va? Mm. Han var en mästerton och ja, jag vet inte, märkligt alltså, märkligt. Tänk, vad bra det hade varit om vi hade haft en militär som försvarade en svensk konstitution värd namnet istället. Ja, och såg till att skydda befolkningen mot övergrepp inifrån då. Mm. Det är kanske det man ska ha militären till främst då. Har liksom ett våldsmonopol då som ser till att det där ska hållas fritt då. Mm. Skulle det kunna vara något? Ja, men det går ju inte, för då blir det ju såna här statskupper som varit i Sydamerika. Okej, de hade underrättelsetjänstkollektiv i den meningen att alla länder där hade en underrättelsetjänst. Lustigt nog hade alla samma operatör för sin telekominfrastruktur som underrättelsetjänster vanligtvis är rätt hyfsat narkotiskt beroende av, skulle man kunna säga. Mm. Så kanske. Mm. Faktiskt, öppenhet och transparens, det är inte så dumt. Nu, kära vänner, så tror jag att vi har kommit så långt vi behöver idag faktiskt. Och med det så tackar jag er för det här onsdagsmyset och önskar er en trevlig pig lördagskväll, så hörs vi senast på torsdag. Trevlig kväll.